Hej och välkommen till en ny Kinhall. Det var ett tag sedan jag lyckades. Ja, men nu ska jag försöka finna mig lite på listan. Jag ska följa en Kinhall och den här videon är i samarbete med Kin. Så jag har en rabattkod som jag kan skriva på skärmen och i beskrivningen. Och där kommer även alla länkar till allting jag vill säga då finnas. Jag är jättetaggad och jag har redan öppnat kollat för att jag har faktiskt haft den här grejen hemma väldigt länge men inte filmat. I alla fall så är det så mycket kul. Och jag ska iväg, eller jag ska jobba, så jag måste filma lite här om ni undrar för jag pratar så här snabbt. Men jag tänker att vi kör igång direkt i alla fall. Vi tar den här. Jag tror att det är en svart långklänning. Alltså jag har typ inte riktigt, jag vet inte riktigt när jag ska kunna använda den. Men den är så här, ni ser, alltså den är väldigt V-ringad. Och så blir den så här lite lös i brösten. Och sen ska den gå hela vägen ner. Så, super nice. Och den har väldigt mycket, den är så här dubbeltyg. Och sen är den lite så här mesh. Ja, där ser man. Det är lite så här mesh-material. Så jag tror det kan vara väldigt nice. Och upp och ner igen. Så fin, jag sätter på den. Okej, här har vi den. Alltså den är så himla fin. Jag vet inte riktigt när jag ska få användning för den. Vet du, den är väldigt så här finklädd. Men man kanske kan ha den typ på lite finare restaurang eller någonting. Så ser den ut i ryggen. Så den är lite öppen. Man kan liksom ta någon bio. Och man knyter den också själv här bak. Så man kan liksom välja hur högst upp man vill att den ska sitta och sånt. Och sen går den typ, här ser man då. Den är lite, alltså den slutar typ precis vidare. Först där, om jag drar ner den. Men jag hade typ velat ta den så här för att den ska bli lite passig uppe och då slutar den lite vid så här. Vid ankeln kanske så här. Så fin och alltså verkligen var nice. Fast det att jag var topp så här. Jag tror att jag har en ny XS. Eller S. Jag är lite osäker. Men jag tänker att vi tar nästa. Plagg. Alltså jag är lite sjuk fortfarande, jag vet inte om man hör det på min röst, men vad som inte det är för störigt. Det här är på en tillklänning som är lite svår att visa när man bara håller upp för att den ska sitta liksom så här snett typ. Alltså typ så har jag för mig. Ja, så ser den ut. Nu är den väldigt långt uppdragen så här, för man kan välja hur lång eller hur kort man vill att den ska vara med det som sitter här på sidan. Och sen är det en liten slit här. Nice. Jag hoppas inte den är genomskinlig bara för att den har inget dubbeltyg. Men man kan ju ha någon sån här klister på BH under nu som att den inte, ja, jag vet inte vad jag skulle säga. Men jag sätter på mig den. Jag vet inte om jag riktigt har satt den rätt. För att den här är liksom lite så pösig. Jag vet inte om det ska vara det eller om jag måste vara lite mer bredare axlar. Men den är jättefin. Nu är ändå jättegott. För man kan liksom välja så här. Och nu har den knuten. Alltså man kan dra ner den hur mycket man vill. Alltså jag vet inte riktigt. Den är lite farlig som att den har slits här. För då går ju den upp aslångt. Och jag gillar att den liksom, jag gillar när den slutar ganska kort här fram. Och inte liksom här nere. Så jag vet inte riktigt hur jag ska ha den. Men jag läser om det på något sätt. Jag tycker i alla fall om den jättemycket. Men jag måste nog se till den lite uppe för att den åker liksom ner på lite konstiga sätt, som att den är lite stor. Så det var bara det, men annars ser den jättebra ut. Så här ser det ut och baknar. Alltså så himla. Jag älskar den. Jag tror att den här fanns i svart och typ någon annan färg. Kanske grön. Och det är mig jättefint. Men jag är nöjd att jag tog den här i den här vita. Alltså den är liksom inte vit utan den är typ krämvit. För jag behöver lite mer sådana ljusa färger. Det är ju samma liksom att det bara har mörka färger eller typ svart. Och det är ju inte askul. Men nu tar vi nästa. Jag har ett vitt set här. Med en kjol och en topp. Som, alltså det är så nice kvalitet på detta. Det känns typ som linne nästan. Så linne material. Så först tar vi en topp. Som är väldigt, inte så mycket tyg. Men har jag satt en rätt eller för en lite så konstigt. Det är liksom så här. Man knyter i den här halterneck. Så knyter man in i nacken. Eller vad man nu säger. Och sen är det bara ett snöre man knyter bak med. Så den är liksom helt öppen i ryggen. Men den är dubbeltyg i alla fall. Och jag har testat den innan. Den inte gör någonting eller så. Så det är ju väldigt plus. Men annars kan vi bara ha nippelcover eller någonting under. Det funkar ju.
Och sen är det en kjol till som ser väldigt gott ut, men den är faktiskt inte så gott, alltså, den har också hot inuti. Så det är ju väldigt bra. Så det känns ju faktiskt lite mer säkert liksom. Jag tänker att jag sätter på mig det. Okej, så här är sättet. Jag tycker det är så fint, men det känns väldigt då bata, alltså, speciellt för ryggen, för den är verkligen helt öppen, vilket jag tycker känns lite obekvämt. Jag tror att jag kanske kan hitta något tillfälle när jag känner mig bekväm med att använda detta. Det är också helt vitt, vilket är så fint. Speciellt när man börjar bli lite brun. Så nice. Sen är det då hot. Så man kan liksom röra sig i kjolen utan att man är rädd och liksom flasha allt. Så man kan fokusera på toppen istället och inte göra det där. Jag tycker det är så väl. Så ser det ut så bak då. Så det är liksom bara ett snöre som man knyter här. Och sen är det då knyter man här upp också. Kjolen har en liten slit. Jaja. Det var detta sättet. Nu ska vi kanske visa en väska. Jag beställde en vit väska. Och det var väldigt rörligt kan jag säga. Eller den är typ vit. Ja, den är lite ljus. I alla fall. För jag hade ingen och jag har verkligen, känt att jag behöver det. För att till vissa outfits så. Den är väldigt liten då. Men alltså det är nice. För jag brukar inte ha så mycket grejer med. Eller men jag brukar pressa sådana små väskor oftast. Jag har på något som är stor. Men så här ser den ut. Det är då typ en dupe på de här polenväskorna. Alltså det är typ samma modell liksom. Och jag tycker de är fina, så jag tog den här. Den är så Alltså jag tycker den är jättefin. Jag använde den hela tiden när vi var iväg utomlands, för då jag har ju ingen strandväska, så jag använde typ denna som en strandväska. Så det är typ sand i den just nu. Men jag tycker det funkar jättebra. Och den är lite i alla fall. Det är bättre än typ mina svarta väskor som är strandväska. Så det funkar ju bra som helst. Men den här följt så här detaljer. Alltså det har ju två handtag. Så man... Om man mer känner att man vill hålla i den kan man göra det. Jag vet inte vad, hur man orkar göra det liksom, för att hålla en väska såhär, men det kan väl, det är kanske lite snyggt att hålla i den. Skulle jag aldrig palla det, men då finns det ju då ett till band till ett andra. Så man kan ha så. Den har ingen dragkedja eller så som går att stänga, men den har en knapp som man kan stänga den lite i alla fall. Så fin, och jag tror den här fanns i brun och svart med. Jag hade typ velat ha den i brun. Kanske i den större modellen. Kan nog vara lite nice. Vi får se vad detta kan vara. Det är nog en... Just det, det är denna. En spets. Helt vanlig långärmad. Så ser den ut. Sen tycker jag kan vara jättenice. Alltså så här, för det är ändå lite festligt. Men ändå inte så här asfestligt. Så man kan ha typ ett par jeans kanske. Jag sätter på med den. Så här ser den ut. Jag hade inte haft en till vit kjol kanske då. Men... jag orkar inte gå och hämta några jeans eller kostymbyxor eller någonting. Men sen brukar jag alltid dra ut mina gulliga smycken när jag har svarta långärmar. Men jag tycker det är jättefint. Alltså så sätter de uppe på tröjan. Men det orkar jag inte nu. Och jag hinner inte. Så här ser den i alla fall ut. Den är lite så här blomspets. Alltså det är liksom spetsen är typ blommor. Vilket är fint. För då blir det somrigt. Ser så vak. Den sitter liksom inte jättetajt, men den är lite... flowy, vilket jag typ tyckte var lite fint för mig. Så det var ju hur nice som helst. Så, jag tror att jag hade den där XS. Jag har... jag tror att jag har tagit allting i de minsta storlekarna. Alltså finns, ibland är det minsta S och ibland är det minsta XS. Så ni vet. För jag vet att jag inte är så bra på att säga storlek. Ska vi se vad detta kan vara. Alltså mitt hår. Är kaos och det har blivit en mil långt, så det ser bara ut som ett liksom något rått bo typ. Just det, jag beställde en sån här tisha som jag skulle ha med till Maggan, men jag glömde den hemma. Så bra. Men det är i alla fall ett martiniglas typ med ett par stövlar, skor i. Som vi sätter på ställena. Jag har inte testat den faktiskt. Det var ju nice, men jag hade velat att den satt lite tajtare. Alltså nu är den liksom väldigt så. Jag hade typ velat att den satt liksom så här. Så det var lite synd. Men jag tror att jag bara kan syn det. Så jag skulle ändå rekommendera att gå ner i storlekarna. För jag har XS och den sitter. Jag brukar liksom ha XS i sån här plagg. Eller typ XXS. Och då sitter man liksom tajt.
Så nu vill jag att den ska sitta tight. Skulle jag gått ner en storlek. Men det var ju faktiskt lite nice. Ska vi ta denna toppen. En till topp kanske. Det är en vit blus. Jättesvår att visa så här. Men man knyter den så i mitten. Lite så här puffiga ärmar. Spetsdetaljer här. Jag tror den här kan vara jättefin faktiskt. Jag sätter på mig den. Okej, den här med lite. Men tänk att den sitter så här. Hur fin. Och jag älskar att man kunde ha buren där. För att den är ju liksom. Alltså den är ju så stängd i ryggen. Och den är inte för låg där bak. Och sen är det till och med ett litet så här. Här där man knyter. Så är det lite vitt tyg. Så man ser inte buren alls. Och det var ju hur nice som helst. Men jag ska se in den lite. Och då kommer den sitta så nice. Alltså jag älskar den. Sen kan man nog dra ner den här om man vill med. Om man vill ha den så istället. Gud vad synd att den är så stor. Men jag ska som sagt se in den. Så kommer det bli hur bra som helst. Jag tror att jag kommer att dra den här faktiskt jättemycket. Alltså den här kan man ju verkligen ha typ till skolan och sånt med. För den är väldigt så här. Alltså den är ju ganska vardaglig. Tänk mig typ ut på jeans. Eller om man vill liksom ha det till en viskonsol. Typ som detta. Kanske på så här fest eller någonting. Så fint. Jag är jättenöjd med den här toppen. Jag trodde faktiskt inte att jag skulle göra den så mycket. Gud vad bra. Ska vi ta någonting. Vi kan ta den här klänningen. En gul klänning. Alltså den här var typ det som helst. Det är en gul så fin klänning. Jag älskar gul. Gud det börjar verkligen bli stress. Men så här ser den ut. Alltså färgen är ju helt perfekt. Och lång, den är kort. Så här öppen i ryggen. Alltså wow. Hur lång som helst. Och sen finns det en dragkedja med så man får på sig den lite. Nu är en stryk där, men jag tror att ni kommer se hur fin den är ändå. Alltså kolla på den hur fin den är. Jag älskar det. Och så alltså, ryggen är med hur ryggen är i alla fall hur fin som helst. Alltså wow, jag älskar så här volangen som liksom är i ryggen. Och sen är den väldigt låg då. Så det är jättefint. Och här går den med då en volang här och sen en volang så snett. Och alltså, wow. Gult när man är brun är ju liksom så himla fint. Jag använde den här en gång när jag var utomlands, men jag har, det är det som jag typ inte riktigt vet när jag ska använda den mer. Så det är lite svårt. Men det tror jag. Jag ska försöka hitta ett tillfälle. Nu får jag kommentera och tipsa mig annars. Då tar vi nästa. Jag har ett leopardset här faktiskt. Med en kjol och en topp. Jag har redan testat att jag blev faktiskt lite besviken för att kjol gick inte hela vägen ner. Men så ser den ut. Färgen ser lite mer rosa ut på skärmen, men den är, alltså den är verkligen en fin leopardfärg. Verkligen så här beige färgad. Så här har du kjolen. Och sen är det då en bandeau-topp till. Som ser ut så. Som har lite scrunchat så på sidan. Och sen får man faktiskt en sån här halsduk. Om man känner för det. Alltså det hade verkligen varit så fint om kjolen hade varit hela vägen ner. För nu sitter den på en sån obehaglig ring som jag inte gillar. Men så här ser toppen ut i alla fall. Alltså den kan jag använda för sig liksom. Jag kan ju visa med sån här. Jag vet dock att jag inte kommer använda den här med. För jag gillar inte det. Men man kan göra en sån skärp. Eller något. Men så här ser det här ut. Toppen är ju utplad som helst. Och den gillar jag faktiskt väldigt mycket. Den kan man ju typ ha till en svart kjol. Eller svarta kostymbyxor typ kanske. Super nice. Men kjolen är ju skogen. Alltså den slutar ju verkligen med jätteobehaglig mängd. Men jag fick, jag fick en jättebra idé. Och det är att jag syr om den här till en kort kjol. För då kommer det ju bli skitbra. Gud vad jag är smart. För att den har även så här dubbeltyg här uppe. Jag vet inte vad jag kan säga. Alltså den har ju så här, för det är ju mesh typ. Så den är ju så här underkjol. Så det inte ska vara genomskinligt. Ja, men det var så fint annars. Jag tycker leopard är jättefint. Men jag har inte riktigt lärt mig använda den. Här har vi ett bikinisätt. Det är då ett set, en bikini och en cover-up till. Så ser bikinitrosen ut. Det är grönt. Superfint. Detta har jag i XS. Här har vi bikinitoppen. Den här är lite svår att visa. Jag får visa det så här på sidan.
Och sen har vi en så fin cover-up till detta. Den här är verkligen så här bikini-material typ, så att jag tror att den torkar bra. Så den liksom ska vara så. Och sen går den hela vägen ner. Alltså, så fint! Jag sätter på mig det. Alltså, hur fint var detta? Jag älskar det. Det här ska absolut åka med till Gran Canaria som jag åkte till. Alltså, wow. Det var verkligen jättefint. Jag älskar den här cover-upen för den går verkligen hela vägen ner och den är så himla fin. Och färgen var också helt perfekt. Jag har liksom ingen bikini som är lik denna färg, så det var jättenice. Nu har vi bara två plagg. Och vi har en klänning här som är så himla fin. Ja, alltså jag dör för denna. Det är volang, eller den är liksom hel volang. Sen är den maxi lång, öppen i ryggen. Den är så här, den går upp till halsen så. Man knyter den i ryggen sen. Den har en dragkedja också som är så bra. Jättefin. Jag sätter på mig den. Här har vi klänningen, alltså den är så fin. Den är lite lång för mig dock. Alltså, så jag måste upp den. Men annars är den hur fin som helst. Så ser det ut i ryggen. Alltså, där, snygg. Och så här ser den ut. Jag älskar såna här med volanger. Alltså jag tycker verkligen det gör så mycket bra klänning. Och även fast den liksom var ju helt svart så blir det lite speciellt. Speciellt från de andra klänningar för jag har. För det är inte så här. Jag gillar den här urringen igen. När den går så upp här. I halsen, jag tror det heter halterneck. Men jag vet inte riktigt. Alltså, wow. Jag älskar. Det är verkligen min typ av klänning. Jag tycker verkligen om den så himla mycket. Den kan bli lite varm för den har ju dubbelt tyg och sånt. Men den passar ju skitbra sen liksom när det går över så här höst till, nej sommar till höst. Så himla fin. Då har vi bara ett plagg kvar och det är en jacka. Som jag egentligen inte vet varför jag beställer nu för det är ju jättevarmt ute så jag kommer inte använda den nu. Men jag behöver verkligen denna i höst för att jag har ingen bra jacka liksom. Det är bara en vanlig sån här trench coat jacka. Som dock var väldigt, den är lite så oversized. Men det kan typ vara lite snick kanske. Men jag skulle nog, om ni inte gillar oversized skulle jag gått ner ännu storlek. För att ni ser ju att den är väldigt stor. Men och den är ganska varm också. Så jag tror att den här kan vara jättenöjd som så här höstjacka. Nu ser man ju inte riktigt som att jag har svart klänning på. Detta var kanske inte det snyggaste outfiten, men nu får jag helt enkelt försöka tänka bort att outfiten var det fulaste. Men här får man ett band för den. Oj, den har till och med en sån här liten grej på. Just det, jag tror att det egentligen är meningen att man faktiskt ska. Nu får jag titta hålen till bandet. Men jag tror att det är typ meningen. Man ska göra så här. Och ta bandet till. Nu går mitt alarm att jag måste gå. Jag tror att detta kan bli jättesnyggt. Men det ser kanske inte jättebra ut nu. Men jag kommer alltså definitivt blanda den sen. När det blir lite varmare. Det var i alla fall allt för den här videon. Ni får inte glömma rabattkoden. Jag kommer skriva den här och i beskrivningen där alla länkar kommer finnas med. Och så är det bara att kommentera om ni undrar om någon storlek eller om något annat passform eller bara något helt annat som ni undrar. Så ses vi i min nästa video. Puss! Hejdå!